erfarenheter kan jag aldrig köpa. Och mina erfarenheter kan du aldrig köpa. Därför ska vi dela dem. Det går ju så himla snabbt. Alltså det gick bara så här. Så var jag kär. Var går gränsen någonstans? För alltså i min dagbok, om du ändrar dig så kan vi vara tillsammans. Min sexualitet. Då kände jag liksom att jag är en mobbare. Jag onanerade. Kommer du med så här extrem hunger som bara kommer upp liksom och bara måste. Och så insåg jag att jag passade inte in. När blev du av med oskulden då? Helt plötsligt så kunde jag inte skratta. Det är som att min identitet blir kränkt. Det var konstigt. Det gjorde så jävla ont. Och jag kunde aldrig fatta varför. Det är sjukt störigt. För att, bara för att jag är tjej. Så. Kan någon berätta det för mig? Vad är normalt? Då kan hon till exempel säga, jag är ju helt hetero. Du är den enda tjej som jag har varit med. Jag är ju helt hetero. Men du är den enda tjejen som jag har varit med. Då är du inte helt hetero. Tack. Shit, vad bra. Oh. Gud, vad bra. Alltså, det är så himla intressant. Oh. Gud, vad jag hade behövt se något sånt här när jag fick 15. Ja, oh, visst. Hörrni, vi borde åka på turné med det här. Vi är Scenariot, som tack vare ett stipendium från Kjela och Landskrona stad jobbat fram scenkonstföreställningar. Och däremellan lever vi, som spelas på Landskrona teater i september. Föreställningen är en collageteater som riktar sig till ungdomar och bygger på egna erfarenheter. Hjälp oss nu att åka på turné i resten av Sverige. Vår vision är att genom igenkännande, humor, allvar och ett ifrågasättande av normer låta fler ungdomar ta del av vårt arbete och reflektera över sin roll i mötet med andra och med sig själv. För att kunna göra det behöver vi din hjälp. Inget bidrag är för stort eller för litet. Om vi når vårt mål på 25 000 kronor så kommer du att få en exklusiv videosketch bara för dig. Och inte bara det. Ditt namn kommer också stå i vårt programblad. Snälla. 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 Hjälp oss att turnera med någonting som kanske är livsviktigt. Hjälp oss att hjälp komma hjälp oss att turnera med något som kanske är livsviktigt.